Jag har blivit i många fall mer stimulerad av att prata med religiösa än med icke-religiösa om just de här frågorna. Hjärtligt välkomna till säsongens första program i podcasten Dagens Människa. Precis, vi kör höst 2020 och vi går starkt ut med författaren, poddaren, vad ska man mer titulera honom som? Ja, men han är någon slags supermediaprofilen. Ja, men verkligen, Sigge Eklund. Jag var ju alltså ovanligt nervös när man kom dit. Det finns ju få personer som jag i alla fall har lyssnat på så mycket som alla timmar man har suttit och lyssnat på Alex och Sigges podcast. Ja, men det ligger väl något i att de har så här 300 000 lyssnare på varje avsnitt. Och plötsligt så tycker man inte att man knappt vet hur man ska hålla micken. Han har precis släppt en bok som heter Livets små njutningar, och som är liksom 47 är det, va? Jag tror det. 47 stycken olika situationer som han liksom verkligen suger på och målar upp, som är situationer när han njuter. Och det är allt ifrån liksom att dricka milkshake till att äta lunch i Alperna, till att somna med en varm och trygg hund, välja te i en tebutik. Och det är ganska liksom så här läskande och mustigt att läsa de här reflektionerna. Och vi träffade honom på ett ganska njutigt ställe, får man väl lov att säga också. På Grand Hotel, där han bodde några dagar innan han åkte tillbaka till sitt och familjens hem i Los Angeles. Men nu rullar vi igång, eller? Nu sitter vi här med Sigge Eklund. Välkommen till podcasten Dagens Människa. Din senaste bok är ju Livets små njutningar. Vad är det som fascinerar med njutningen? Nej, men jag tror ändå att jag har försökt skriva om det redan sedan jag var typ 20. Alltså sen kanske jag inte hade verktygen då. Alltså att jag alltid haft... Det har funnits lite av en skam i det. Alltså någon slags sentimental ådra då nästan. En idé, alltså jag har liksom bejakat mig själv som så som en karaktär i en roman nästan, när jag har gått omkring på gator. Om jag tänker på mig själv när jag är 21 och är i Paris, då har jag aldrig känt mig ensam riktigt. Jag har ibland tänkt på vad det där är för någonting. Jag tror att det går att likna vid den religiöses känsla av att vara del av ett sammanhang, alltså. Och mitt sammanhang har då varit, det låter ju som ett narcissistiskt beteende då, men att när jag går här i 21 så är jag inte ensam, därför att det här kanske kan bli en scen i en bok. Och den där idén om att man är liksom en karaktär i en berättelse, den har varit väldigt betryggande för mig, tror jag. Och till det hör att jag, man kollar redan på den första boken, så är egentligen de här dialogerna och intrigen, det är nästan det slarvar jag ganska mycket med, för jag vill in i de här tysta, stilla ögonblicken igen. Det är ju en ganska underlig genre att skriva en bok om ögonblick som gör en lycklig. Välja te. När du öppnar dörren till den lilla butiken är du med ens i barndomens doftvärld. Drömmen om orienten, djungeln, söderhavet, trädgårdarna, äventyret. Och du är lika nyfiken på dofterna nu som då. Stora säckar i hörnen, handmålade porslinskannor på hyllorna. Är det fint eller fult att vara en livsnjutare? Ja, men det uppstår ett problem, det ser man också i vissa recensioner nu. Det uppstår ett problem när en person som på pappret är framgångsrik. Alltså det går ju väldigt bra för min och Alex podcast, och många som lyssnar, och därför så tjänar vi pengar på den. Det är klart att jag förstår att det kan då upplevas som provocerande om man har en väldigt tydlig bild av mig och Alex som privilegierade eller elitister på något sätt. Det blir sorgligt att läsa sånt, eftersom jag kan inte riktigt se. När jag läser boken eller tittar på boken, så är det ju, det här är ju saker som, för jag började ju tjäna pengar kanske när jag var 40. Det här är ju saker som stunder
som jag har uppskattat hela livet. Alltså att komma in i en tebutik och känna de dofterna, eller att slumra in på en sandstrand. Det finns ju inget kapitel egentligen som man behöver ha pengar för att njuta av. Men jag tror att det är väl liksom, här är en person som redan liksom, idén om mig kanske är irriterande för folk som tror att det är så lätt att podda. Jag och Alex Schulman sätter oss ner en gång i veckan, pratar en timme och tjänar massa pengar på det, och sen har jag mage då att skriva en bok om hur lycklig jag är. Så att jag utifrån, så är det såklart att jag kan förstå att det kan väcka provokation om man inte läser boken ordentligt eller förstår att det är ju det allmänmänskliga som alltid har intresserat mig. Alltså att de här kapitlerna, det här jakten eller sökandet efter att uppfatta någon, alltså tillvaron som helig, den är ju universell. Alltså fattig eller rik, så är ju alla på jakt efter balans. Men tror du, alltså du säger det här att väldigt få av de här känslorna beror på liksom att man har pengar, framkallas av att man har pengar. Samtidigt så tänker jag, det är klart, om man skulle läsa boken lite kritiskt så är det ju, ja men du sitter i Alperna någonstans eller dricker os. Och inte nödvändigtvis Alperna. Det skulle kunna vara Åre. Okej, det är sant. Okay, jag ger mig. Nej, det finns ingen knödel i Åre, jag lovar, det vet jag. Min mamma var ju dagisfröken när jag var liten. Och min pappa var lärare. Och vi hade inte en spänn. Men vi åkte ändå till Alperna 2 gånger. Så att jag menar, man behöver ju heller inte överklass för att åka till Alperna. Tror du? Alltså jag tänker snarare att man ofta säger att ja, men de som är fattiga, de är egentligen de lyckligaste. Anledningen till att jag överhuvudtaget pratar om det, det här liksom anklagelsen om att det skulle vara en bok för privilegierade, är ju för att hela projektet var ju precis det motsatta. Alltså att söka det rum längst inne som är samma för alla människor. Exakt alla människor. Och jag tror verkligen att det är livsviktigt att bli vän med det rummet. Du använder ju en del ord som liksom gränsar till våra områden, religiösa och liksom andliga anspelningar, balans och helighet. Mm. Skulle du säga att det här på något sätt som man vill uppnå, som man behöver hitta in till, är religiöst? Nej, men jag vet exakt vad du menar, för att jag har ju liksom senaste 5 åren egentligen blivit mer stimulerad av, eller jag ska inte uttrycka mig generaliserande, men jag har blivit i många fall mer stimulerad av att prata med religiösa än med icke-religiösa om just de här frågorna. Det har varit väldigt viktigt för mig, alltså i min utveckling, att släppa den aggressionen mot religion. Alltså att konstatera också, tack vare vänskap med Erik Schüldt och Joel Halldorf och sådär, att förstå att jag kanske är en religiös person, alltså en ateistisk, en religiös ateist alltså. Alltså att även om jag kan inte relatera till förklaringsmodellerna som presenteras av religionerna, men det som vi har gemensamt är att jag hela tiden söker konturerna av det där inre rummet, det där inre ljuset, det sanna som varje människa har, som många religiösa hänvisar till som Gud. Alltså jag pratar på ett liknande sätt som religiösa, har jag förstått med åren, och det var otroligt bra att jag förstod det, för då kunde jag börja köpa religiös litteratur. Och jag gick en kurs i judendom i Los Angeles nu förra året som var otroligt stimulerande för att förstå mig själv alltså. Så att det visar sig vara väldigt bra. Det låter ju lättare sagt än gjort, men det var ju väldigt bra för mig att släppa den idén som jag hade om vad religion var. Jag tänker på liksom det här med njutning och sådär, och alltså kanske kopplat till att man är troende själv, men att det är nära besläktat med tacksamhet liksom, att man, när man, det finns någon teolog som har pratat om att varje njutning kan omvandlas till en bön av tacksamhet liksom. Upplever du liksom ett behov av att rikta en tacksamhet någonstans liksom, kring den njutning du upplever? Ja, verkligen, och min tacksamhet den riktas ju då mot de stackars satar som har föregått mig i evolutionen. Alltså de som, för jag tänker ju då, alltså
Jag tänker ju då att det var ju svårare för min farfars farfars eller mormors mormors mor att leva på den här planeten. Det var ännu kanske tuffare då för 50 000 år sedan, eller för 150 000 år sedan. Att jag liksom, jag tänker ju då, för även det är ju liksom min gud inom citattecken, blir ju då evolutionen. Jag tror ju att på grund av de här 3 miljarderna år av livets utveckling så har det utvecklats en känsla av harmoni i arterna, för att det är mer konkurrenskraftigt än att känna ångest hela tiden. Det perfekta liksom, den perfekta konkurrenskraftiga organismen känner den här hela tiden växelverkan mellan hopplöshet och hoppfullhet. Och då är jag väldigt glad att leva i en tid då jag har möjlighet att exempelvis äta lunch i Alperna eller välja te i en tebutik. Att jag inte behöver stå i en fabrik som på 1800-talet 12 timmar om dygnet. Så att jag känner enorm tacksamhet att leva just nu, och tacksamhet mot alla de som led då under tiotusentals år i mänskligheten. Alltså det måste jag säga att jag tänker på varje dag. Att man liksom står på miljarder blodiga axlar. Väldigt ovanligt med någon som pratar på det här sättet om evolutionen. Det tänker man ju sig som någonting kallt och hårt på något sätt. Ja, men verkligen så här, the survival of the fittest. Ja. Vi får följa den här diskussionen om evolutionen lite längre fram, för den är liksom en käpphäst för honom som kommer tillbaka. Men nu lite grann tillbaka till hans bok om njutningarna, för jag provar ju att lyssna på lite av boken medans jag sprang. Funkar det? Blir det inte? Eller kommer man in i en rytm då? Jag tänker att min röst och boken är så pass långsam. Jag springer väldigt långsamt. Ja, okay, så det får vara jättefint till det här kapitlet om hunden som du somnar bredvid. Det är väldigt härligt att få förlora sig i de här njutningarna. Och så finns det samtidigt någonting i mig som är så här, nej men så här. Alltså det här kan man inte bara ägna sig åt det här. Jag tror att det är min så här lite hårda, goda kristna uppfostran som har hela tiden en så här känsla av att... Du menar hänge dig åt njutning? Ja. Liksom att det finns en så här, kan man verkligen skriva en hel bok om det här? Men det är inte säkert att man kan. Det kan ju visa sig att... Alltså den kommer ju... Frosseri är min fråga. Nej, men det, precis. Blir det frosseri att läsa dem på rad? Alltså blir det att äta för mycket socker? Det är som att äta liksom 15 skedar med jordgubbssylt i rad. Jag tror också att den här boken, som jag tänker att den kan användas, är ju att den kanske inte ska läsas hela på en gång, utan den kan ju vara som ett, den kan ju vara som en syrgasmask, låter dramatiskt, men om man känner att man tvivlar på meningen med allt eller känner sig nere, så kan man ta fram den och läsa några kapitel och läsa om dem ett halvår senare, eller man kan börja på läsa den baklänges och så vidare. Att jag har saknat jag tycker inte det finns så många sådana böcker. För den religiösa så tycks ju då favoritpartierna i Bibeln vara en sån typ av ostkupa som liksom kan sänka sig ner över en och skydda en. Men jag har aldrig haft någon sån riktig... Jag tänkte tillbaka bara på det som du sa om tacksamheten till evolutionen och de som gått för och så här. Är det inte samtidigt en väldigt så här sträng auktoritet? Det här liksom, den starkes överlevnad, och finns det liksom utrymme för... Fast det är inte den starkes överlevnad. Det är ju den överlevandes överlevnad. Ibland så är det ju så att den svage överlever. Alltså den starke då. Om man tänker sig två grottor i stenåldern, bara för att förenkla. Den ena grottan, där har du en klan som är starka och testosteronstinna och aggressiva. De kanske tar koll på varandra. Men liksom, finns det utrymme för sådana grejer som liksom alla människors lika värde och liksom den, sånt som vi har med oss idag? Liksom? Ja, därför att ju mer man förstår, tycker jag, om, eller ju äldre man blir, desto mer förstår man att vi är så otroligt lika. Alltså vi kan inte ens förstå det själva. Det tänker jag på när de här upploppen i Los Angeles som jag har sett på nära håll nu. Det är klart att
De två sidorna som skriker på varandra, de känner ju samma hat. Jag vill absolut inte påstå att jag har nått till någon slags buddhistisk fridfull plats i mig själv. Men jag tycker ändå att jag förstår inte att fler tycker att det är målet. Det måste ju ändå vara målet att försöka se med kärlek på alla. Jag har ju sagt det i några intervjuer nu här i Sverige att jag tycker faktiskt, det kanske är så i andra länder också, men jag tycker att det har blivit väldigt hårt hur vi är våra åsikter här. Alltså det, jag vet många nära vänner till mig som skulle resa sig upp och gå från en middag om det kom någon till den middagen som röstade på ett visst parti exempelvis. Det finns väldigt starka känslor kring åsikter just nu. Alltså historien kanske kommer visa att det var tvunget att vara så, för att 2020, det var ett skifte liksom. Alltså MeToo till exempel har ju visat att världen har blivit bättre efter MeToo, och det kanske var tvunget att vara väldigt drastiskt och väldigt liksom dramatiskt några år. Så det kanske måste vara så just nu, men det är sorgligt, för jag tror att vi till 99% är lika. Det känns likadant att vara oss alla. Det är sen när vi går ut i världen som vi har olika verktyg då för att kommunicera socialt. Vi blir blyga, vi blir nervösa, men när vi är på den här platsen som jag beskriver i boken, alltså när vi är i en fridfull plats, det finns väl något kapitel som heter att läsa utomhus. Man sitter i en park och liksom man har fötterna i sånt här grus. Man sitter på något café kanske. Och lövskogarna spelar över boksidorna. Det känns ju exakt likadant för alla människor. Alltså så att när vi säger att när folk tycker att alla människor är så olika, så det är ju på ytan verkligen. Känslomässigt tror jag att det känns likadant oavsett vilken sida det står på demonstrationen. Du kallar dig religiös ateist, och vi har en fråga som vi ställer till alla våra gäster som lyder: hur har du det med Gud idag? Och då är frågan om hur liksom ditt svar blir där. Ibland för vissa finns det något annat som man liksom relaterar till Gud. Ja, alltså jag ser ju då min tanke om Gud ser ut så att det finns, att Gud finns i mig. Alltså den platsen finns i mig. Den källan till ljus och till liksom styrka, och alltså jag har ett sällskap där, den finns i mig. Och jag är otroligt tacksam att jag har liksom, istället för att bråka och ägna massor av timmar åt att skrika att Gud finns inte, så som ni beskriver Gud, så har det varit väldigt skönt att konstatera att jo, men det är klart att Gud finns, annars skulle det inte finnas så många troende. Och Gud finns även för mig, det är bara det att jag tror att det är en modul i psyket, om man får uttrycka sig så, medan någon annan kanske tror att det är någonting utomkroppsligt som finns någon annanstans än i psyket. Det känns som en detalj numera. Jag orkar inte lägga en sekund mer på den diskussionen, utan då är det roligare att diskutera Gud med en religiös. Och i podden har jag sagt Gud med litet g inom citattecken, att jag tror på Gud med litet g inom citattecken. Och om vi då kommer överens om att jag får kalla det, så kan man prata om Gud. Den Gud med litet g och citattecken, är det liksom en Gud man kan ha konversationer med liksom, och ha någon form av relation med, som en troende upplever med Gud med stort g? Ja, det är väl där det kanske skiljer sig lite åt då. Att det blir inte riktigt en dialog på det sättet. Men det blir ju på samma sätt, tror jag, så blir det ju någonting att luta sig mot. Ett sällskap alltså, som är kanske mer abstrakt. Kanske liknar vid när man känner att någon som inte är på en plats ändå är närvarande. Låt oss säga att jag var i Gamla stan häromdagen, min farfar bodde där. Jag sätter mig på en bänk där han bodde. Då känner jag ju hans närvaro. Det är mer den känslan alltså. Snarare än att jag kan vara i någon slags dialog. Jag upplever inte att det är en sån typ av väsen.
Men finns det någonstans där du kan vända dig? Jag har varit inne nu den här veckan. Vår son börjar sån här förskoleklass som är liksom, ja, nya skolstarten liksom, när man är 6 år. Liksom, man har tänkt mycket på, liksom, ska han få kompisar och hur blir det när han inte har de här vännerna som han känner från förskolan med sig längre? Och så man, ja, men, bett en bön till Gud att det ska gå bra. Liksom. Har du någonstans där du kan vända dig liksom, med de här önskningarna för man har i livet? Eller har du ett sånt behov? Nej, men jag har faktiskt, jag vet inte, jag har haft tur tror jag, för att om jag jämför med folk i min omgivning så har jag aldrig tänkt framåt. Alltså jag menar verkligen att, och det har varit skapat stora problem också. Alltså jag drömmer inte, jag önskar inte så mycket. Det har skapat stora problem därför att jag har liksom gjort saker som, eller det har skapat också spännande äventyr. Att detta att flytta till USA till exempel. Om jag hade vetat hur jobbigt det skulle vara hade jag aldrig gjort det. Det var liksom, det kan hända såna där. Alltså till exempel jag såg en annons i tidningen där det stod så här, köp pool. Och det var, priset var ju otroligt bra, billigt, så jag köpte pool. Jag betalade online och tänkte, gud vad kul, vi ska få swimmingpool. Och sen så ringde de och frågade så här, vilken grävare har du? Var ska du köpa pumpsystemet? Ska du köpa trall eller sten? Alltså det är så, det här är ju bara liksom själva materialet som är inne i liksom fyrkanten. Alltså jävla idiotiskt att jag liksom, jag tänker för lite framåt för mitt eget bästa, men fördelen är ju att jag inte går omkring och gör planer som jag sen blir besviken på då. Det är lite speciellt också liksom att prata om lycka tycker jag under den här perioden. För jag tycker att man får olika bud om huruvida vi är lyckligare eller olyckligare under pandemin. På ett sätt så kanske rådande omständigheter har gjort att vi har större chans att uppleva den här vardagsnjutningen. Har vi fått fler tillfällen till de här små ögonblicken, tror du? Ja, alltså det var i alla fall så sent som i juni. Jag har inte sett någon nyare. Nu kan jag tänka mig att kurvan har gått ner, men så sent som i juni så fanns det ju flera undersökningar som visade att det mentala måendet i genomsnitt hade gått upp. Och det måste ju ha att göra med att väldigt många människor lever i stress och äntligen fick en chans att andas ut. Det fanns ju också tillhörande intervjuer, så jag vet att det har att göra med att folk upplevde en paus i pressen som de upplever annars. Och det är ju verkligen, det ska verkligen bli intressant att se nu när världen ska dra igång igen, om vi har förmåga att ta med oss, om vi har lärt oss någonting att titta in till lugnet. Men om man tittar på våran podcast, det är nog ett, lyssnar ni på våran podcast? Mm. Du gör det, ja. Då vet du att det är ett tema nästan ju att må bra, att hitta hur pratar man med en annan människa så att det blir ett naturligt samtal, inte blir kallprat, eller hur är man sig själv och utan mask, alltså hur slutar man att gömma sig, eller hur blir man närvarande i nuet. Det är ju verkligen ett tema som hela tiden finns där, och skulle det vara så att jag och Alex var genier på alla de där sakerna, då skulle inte vi prata om det varje vecka. Och jag skulle inte skriva den här boken om jag visste exakt hur man gjorde, utan boken är ju nästan att sätta så här, om jag borrar in de här bokstäverna i de här sidorna och spikar in dem där för alltid, så kanske den här boken, man kan ta fram den i bokhyllan, så kanske boken kan bli nyckeln in till dem nästa gång. Alltså det är en kamp även för mig, menar jag. Ni hade ju något sånt segment i podden för länge sedan när du lanserade ett koncept, istället för kallprat skulle man ha varmprat, att man skulle kasta in liksom direkt en brandfackla. Det finns ju de människor som gör det. Tyvärr är de ofta ganska desperata. Alltså man har ju varit med, om man sätter sig ner på en middag och så säger man eller kvinnan bredvid en liksom, nej jag mår inte så bra, jag har just fått utskrivet antidepressiva och min mamma har fått cancer, då känner man ju att det är en människa som inte nödvändigtvis, det känns också som något slags annat inverterat kallprat. Mm. Så det är inte nödvändigtvis varmprat heller. Jag tänkte på det här med att blicka framåt eller tillbaka att, du blickar inte så mycket framåt, men däremot så har du ju mycket
Nostalgi. Ja, men precis, och barndomen. Och, när jag läser dig eller hör dig prata i podden om barndomen, att det kan nästan vara en andlig längtan i det. Det här längtan tillbaka till den rena barndomen, närvaron av en förälder man är trygg hos. Liksom. Kan du se liksom... Verkligen, men det, och den, alltså jag kan faktiskt se att den började när jag är 16. Jag kommer ihåg när jag låg på någon madrass i Falun hos en kompis. Vi hade sportlov. Jag kommer ihåg den stunden så starkt, för jag minns att vi pratade om barndomen som att den var en annan världsdel redan då. Alltså som att vi hade kommit hem från en resa i ett annat världsdel. Och vi kollade på en karta över Akalla, liksom, så ungefär som Karl-Oskar kollade på kartan över byn hemma i Småland. Liksom, att det var som att det hände någonting mellan 14 och 16, ett avbrott, liksom, ett brott. Och där plötsligt så var man på andra sidan. Och så har jag sedan dess försökt ta mig tillbaka. Så är det verkligen. Men jag måste ändå säga att, vilket är ett mirakel, är det inte det? Att det blir fler och fler sekunder varje dag. Med åren. Tycker inte ni det? Att det blir fler och fler sekunder per dygn. Så man är tillbaka i den närvaron i nuet som man var som barn. Som barn kunde man ju verkligen... Du kunde ju stå framför ett träd i 20 minuter och bryta loss barken och känna på barken och gräva i jorden och vara fascinerad av materialet och liksom undersöka det trädet i en halvtimme. Jag menar, även om det idag kanske är 8 minuter per dygn och då var det 3 timmar per dygn, så blir det ju fler och fler sekunder varje dag för mig med åldern. Jag kommer ihåg när jag var liksom, ja men typ 35 började det hända. Att jag till och med var så att jag kunde sätta mig på, jag vet, så kanske ni har varit hela livet, att jag kunde sätta mig ner på typ en bänk eller på kajen här och bara glo. Alltså utan mobil, utan att tänka egentligen. Alltså bara sitta som i barndomen och titta ut mot och vara, alltså verkligen flyta i nuet. Jag tror inte jag gjorde det en sekund mellan åldern 14 till 35. Det där är superintressant, men vad tror du om den här liksom hobbyteologiska förklaringsmodellen, att vår längtan liksom tillbaka till barndomen eller vår syn på våra föräldrar som ur skurken eller ur tryggheten liksom har med liksom brottet med gudomligheten att göra, liksom att man det som religionen skulle beskriva som att människan har liksom klippt av sig från sin relation med Gud och sen så söker man sig tillbaka till den genom livet liksom. Där blir jag ju kanske då tråkig, att jag tänker att om man skulle liksom skapa en organism, en artificiell intelligent organism i en dator och sen släppa ut den på vidderna, vad skulle vara den ultimata personligheten? Alltså det skulle inte vara någon som var jätteångestfylld bara, för den skulle ju vara ganska apatisk. Det skulle inte vara någon som var fullständigt harmonisk heller, för den skulle ju bara sitta och gassa sig i solen utanför grottan då och liksom mysa med lejonen. Det skulle ju vara någon som hela tiden kastas mellan ångest och lycka och som känner en glipa, att man nästan är där hela tiden. Glipan som man vill överkomma då på olika sätt, med hjälp av meditation eller relationer eller alkohol och sådär. Den här glipan som finns där hela tiden. Det har varit ganska konstruktivt att förstå. Alltså jag tänker ju att vi är hårdprogrammerade så. Det har varit ganska konstruktivt att tänka så, för då har jag tänkt så här: okej, vi har en biologi att kämpa mot, men vi kanske kan finta den på något sätt, på olika sätt. Vi kanske kan lura den genom att öva de här andlighetsmusklerna så att vi blir bättre rustade att hantera, att överbrygga glipan och slåss mot mörkret. Det har varit mitt sätt att göra det. Sigge pratar ju om den här glipan och det är intressant. Jag kopplar det också som någonting som skaver liksom. Ja, jag tänker ju alltid på den här sången som man sjöng i frikyrkan. Jesus, han är svaret för vår värld idag. Alltså där man utgår från att alla har en fråga, att hela världen går med en fråga som man behöver svar på. Ja, och det är den glipan man ska liksom täppa igen då på något sätt. Ja, enligt den liksom den kristna
tolkningen, i alla fall på 80-talet i min ungdomskör. Men det kanske är den som han jobbar med också, Sigge. Vad har du hittat liksom för sätt då, skulle du säga, att överbrygga den här glipan? För det här är jätteintressant för mig som har vuxit upp i kyrkan. Då har man liksom alltid fått höra det här att alla människor söker, alla människor som inte har funnit Gud har ett hål inom sig. Och du säger nästan att ja, men det ska vara så. Det är så vi är gjorda. Det är ja, tänkt. Precis, jag har haft två faser kan man säga. Det första som väldigt många går igenom och som man kanske måste gå igenom är ju det som kallas för narrativ psykologi. Att man måste berätta berättelsen om sitt liv. Man måste bestämma sig för berättelsen om sitt liv. Och i mitt fall så handlade det om att jag tänkte att jag var väldigt präglad av min pappa. Och det var på ett sätt är det lyx att vara författare då, att jag skrev en bok om det och liksom forskade i det och levde i det i flera år. Alltså motsvarigheten lite till folk som går i terapi och forskar om sin pappa då i sitt inre. Och, men när det var då klart kan man säga så rev jag det narrativet. Jag tror inte längre att det är så enkelt. Alltså jag tror inte att jag är en produkt av min pappa, men det var nog väldigt viktigt för mig att bestämma mig för det. Lite som så här en regissör pratar om det, teaterregissörer, att lär dig manuset och sen släng bort manuset typ. Alltså att vid något skede så måste du inlämna insikten i din kropp liksom. Och jag tror att det som jag inlämnade var att det finns en förklaring. Det spelade ingen roll om den förklaringen var sann eller inte. Det var väldigt skönt för mig att känna att det fanns en förklaring. Idag är jag nästan mer alltså det är nästan, jag tänker nästan på mitt psyke som kemi, alltså att jag hela tiden vill finta psyket eller vad heter det, massera psyket så att det mår så bra som möjligt. Alltså lite mer KBT då, som det heter. Att helt enkelt stanna i saker som får mig att må bra och sånt där. Istället för att söka något trauma i barndomen. Och det, att skriva den här boken blir ju verkligen så här. För återigen, när man skriver ner det så händer någonting. Om jag skriver ner att en helig plats är bokhyllan när man sorterar den. Alltså att sortera bokhyllan är inte bara någonting man gör. För där står ju en bok som skulle vara på K, den borde vara på L. Utan det är en meditativ handling som är en ritual. Alltså om jag kallar ett kapitel i den här boken att sortera bokhyllan, det är en av livets små njutningar. Då blir den laddad på något sätt med en nästan magisk kraft som får mig att bli herre över mitt psyke. Det kanske låter flummigt, men ni förstår vad jag menar. Ja, verkligen. Det där liknar ju mycket alltså det som en troende gör i alltså riten, gudstjänsten, nattvard, bön. Alltså att man kopplar ihop liksom olika saker man gör liksom med olika saker i livet kopplas till ens tro. Liksom. Jag måste prata om det i något avsnitt, att du har fått en lite förnyad syn på det här med riter. Ja, just det. Det var ju bortslösad tid att hålla på och ifrågasätta om riten de facto är liksom en kontakt med Gud eller inte. Vem bryr sig om den får mig att må bättre så att säga? Evolutionen är något som du återkommer till. Och ja. Liksom detta mirakel som Björn Ranelid säger. Nej, men liksom, om vi nu tror på ja, men den positiva utvecklingen framåt. Ja. Vågar du säga att du har en del av liksom det här? Alltså utvecklar du världen? Och vilken är din lilla del, tror du? Ja, alltså det, men man låter som en cyniker när man säger att jag vet inte fan alltså, om jag gör det. Jag tror att livet kan bli svårt. Om man börjar tänka på sin egen plats i universum och sin egen effekt på universum. I stunder tänker jag på att vi har en makt, jag och Alex Schulman, när vi gör vår podcast, att det är så otroligt många som lyssnar och det är många unga som lyssnar. Och att vi skulle kunna ha liksom, och ibland tänker jag så här, jag ska börja varje avsnitt på att berätta hur många som svälter, hur många som blir våldtagna varje dygn, trafficking offer, för att folk behöver veta och så vidare. Men sen så landade jag i att det,
en sån uppläsning av fakta skulle ändå inte kanske gå in i en lyssnare som just nu vill ha lite underhållning. Alltså det finns en tid och en plats för allt, så att säga. Men så att det är någonting jag tänker på hela tiden. Alltså om jag påverkar någonting överhuvudtaget. Men som ni vet, om man har barn så är ju fokuset, det tar så mycket kraft att de här tre personerna ska jag påverka positivt i deras liv, att man det finns ingenting till över för hur man påverkar resten av världen nästan. Jag tänker att vi har haft rätt många människor som liksom vill förbättra världen och som brinner för det och så. På ett sätt så kan det vara lite skönt med någon som bara erkänner att så här, men jag är glad om jag lyckas göra något bra av mina barn eller för mina barn. Ja, men det blir lite mer konkret på något sätt. Jag frågade ju Sigges kompisar och våran kollega Joel Halldorf om han hade någon fråga, och det hade han, och då var det så här att det känns ibland som att Sigge både längtar efter och värjer sig mot en tro, och han undrar, stämmer den bilden? Nej, men det är väl en känsla av att jag vill sammansmälta med människor, och jag blir lite ensam ju om liksom hälften av dem jag träffar, de är, man märker att de stänger av när jag börjar prata om det som saker jag skriver om i boken, alltså andlighet och som kan uppfattas som flummiga eller sådär. Och sen märker jag att den andra halvan stänger av när jag börjar prata om evolutionen. Man märker en mikrobesvikelse när jag för femte gången börjar prata om evolutionen. Du ser igenom oss där. Nej, men okej, men det är mysigare när jag pratar om andlighet. Alltså den universella heligheten och den inre kärnan. Ja, det är mysigare. Jag menar det. Du var ju lite smart, du slängde in några sådana i början. Ja, nej, men det jag menar bara att jag kan känna mig ensam. Och då känner jag, det kanske är ett tecken på det att jag liksom... Jag ger liksom... För jag har ju båda sidorna i mig. Och då vill jag hela tiden omfamna båda världarna liksom. Så det här ser jag som ett grovt misslyckande. Det är lite tråkigt. Alltså, det är riktigt en grej som jag tänker att vi jobbar med. Eller att jag jobbar med. Att man ska vara äkta nyfiken rakt igenom. Alltså att jag verkligen vill förstå hur du bygger upp. Du är bara människa. Ja, men jag vill verkligen förstå hur du bygger upp din världsbild utifrån vad du tror. För annars blir det här samtalet inte lika intressant. Ja, men tänk då hur sensuell laddningen är när jag säger ordet evolution. Alltså att du kanske ser några hyenor som byter ihjäl varandra på savannen och en den starkaste överlever. Jag ser ju liksom glittrande småfisk som förändrar färg på fjällen under miljontals år och så vidare. Det är ju lite roligt, för att det är ju ofta har man ju som liksom troende upplevt att om man säger ordet Jesus så blir det väldigt stängt i andra änden på något sätt. Alltså det finns ord som stänger och öppnar åt båda håll. Exakt, så är det ju. Ja, men det kanske är svårt att fråga, menar jag, att jag har fortfarande väldigt få personer som jag känner som omfamnar båda världarna. Tyvärr. Det är jävligt konstigt egentligen, därför att det går ju att se andlighet i vetenskap och vice versa. Tror du att du lyckas? För du säger att vi liksom, du känner väldigt få människor som på riktigt, alltså som kan se hela dig. Men jag menar inte att jag gör det heller. Jag menar bara, men jag strävar väl kanske lite. Det kanske är nästan omöjligt. Alltså, för det är helt enkelt som att säga att man är människa. Men man kanske kan jobba på det. Alltså det kommer jag ta med mig efter den här intervjun. Alltså jag kommer känna, det här ska vi jobba på mer. Det som är överkomligt, tror jag, som man kan nå, det är ju att till och med, alltså jag vet inte, om man tar en arketyp som väldigt många svenskar hatar, alltså en sverigedemokrat till exempel, så måste man nog försöka anstränga sig och tänka att när den personen lägger rösten på Sverigedemokraterna, eller när den tänker på Sverigedemokraterna, då är det med samma värme som när Sverigedemokrat hataren tänker på Vänsterpartiet. Alltså vad är det,
Vad är det Sverigedemokraterna symboliserar för den? Jo, det är någon värme, någon trygghet. Det är något köttigt, något sensuellt där. Och det är det som väldigt många inte verkar fatta med sina meningsmotståndare. Att alla tankar bottnar ju i kärlek på något sätt. I allmänhet. Jag försöker påminna mig själv om att alla övertygelser bottnar i kärlek. Och då blir det mycket lättare att acceptera folks övertygelser, inklusive vetenskapsmänniskor, religiösa och sverigedemokrater och vänsterpartister och alla. Tror du att det här är någonting som gynnar mänskligheten? Att vi försöker liksom kliva in och på riktigt... Men försöker man det då? Eller försöker folk verkligen det då? Ja, men som vi gör just nu. Liksom. Ja, det verkligen. Skulle världen bli vackrare? Ja, verkligen. Och det hoppas då att... För just nu är sociala medier i sin linda. Vi glömmer ju ofta bort det, tycker jag, att det är ju bara 10 år gammalt. För man klagar ju på att sociala medier är så hårt. Det är svårt att diskutera där och så vidare. Dels kommer sociala medier förändras rent tekniskt. Det kanske blir mjukare, det kanske blir mer reflektera vilka vi är. Men också så förhoppningsvis så kommer ju sociala medier eller internet göra att det blir svårare att hata om man som lever sida vid sida. Så här. Det skulle ju kunna vara en hoppfull sak att sluta avsnittet med. Alltså det är så verkligen fint. Tänk att du gjorde avrundning. Du fick hålla i micken och avsluta själv. Det är underbart. Skicka fakturan till dagen sen. Ja, precis. Vi ska få fakturaadressen. Och innan vi släpper det, så är det en grej som alla gäster utsätts för. Det är att man får önska så här någon form av kristen eller religiös sång eller psalm som vi avslutar avsnittet med. Jaha, okej. Men då tycker jag ändå Ulf Lundells från Evangelin, hans skiva då när han var nynykter och nyfrälst. Alltså, gå upp på klippan heter det väl? Just det. Du behöver ingen kyrka. Du kan gå upp på klippan och vara nära det heliga. Stort tack, Sigge Eklund, för att du kom till oss. Tusen tack.